Tekniksprånget ger studenter från naturvetenskapliga och tekniska utbildningar möjlighet till 4 månaders betald praktik. Programmet är ett alternativ för de som inte vill plugga vidare direkt efter gymnasiet eller som kanske vill lära sig vad man faktiskt kan göra som ingenjör. Via Tekniksprånget öppnar sig många av Sveriges ledande teknikintensiva företag sina dörrar för att ta emot praktikanter. Jag sökte till Tekniksprånget eftersom jag ville testa på hur det är att vara civilingenjör, eftersom det är en av de saker som jag har funderat på att bli i framtiden. Genom Tekniksprånget så kan du få möjligheten till att prova på ingenjörsyrket innan du väljer det. Och har du väl valt ingenjörsyrket så är det en enormt bred och bra plattform att stå på. Om jag lyckas hitta något samband här, en funktion, 2 funktioner, så ska jag skriva ett program som vem som helst då i hela världen. Om man funderar på att söka till Tekniksprånget, är det verkligen någonting jag kan rekommendera. Det man gör känns verkligen nyttigt, som till exempel en av grejerna jag gör kommer, om jag lyckas, skickas ut i hela världen för alla på SSAB att använda. Det känns väldigt kul. Det finns ju massor med olika företag inom Tekniksprånget med massor med olika inriktningar. Men jag valde SSAB för att jag gillade det de erbjöd och dessutom har kunnat ha funderat på att jobba inom den här branschen. Och när jag väl har varit här så har jag definitivt inte blivit besviken, för jag har fått testa alla olika inriktningar. Från att förbereda mina egna prover till att faktiskt få testa och analysera resultaten och se vad jag kan få ut av dem. SSAB, vi behöver fler och fler ingenjörer. Och ett sätt att stimulera fler att söka ingenjörsutbildningar är att erbjuda platser inom Tekniksprånget. Om Sverige ska fortsätta vara ett ledande land inom teknikutveckling så behöver vi fler ingenjörer. Tekniksprånget vill bidra till att det finns 10 000 fler ingenjörer om 10 år jämfört med idag. På SSAB har gjort att jag blivit mycket säkrare i vad jag vill bli i framtiden, vad jag vill utbilda mig till. Det har varit väldigt trevligt att jobba här på SSAB, för det är en väldigt god arbetsmiljö. Alla är glada, alla hjälper mig med alla dumma frågor jag ställer. Mer information om Tekniksprånget och om hur du söker en praktikplats finns på tekniksprånget.se.